Hej och välkomna till veckans UTK. Jag heter Jesper och den här veckan kommer vi att träna på forehand. Nu kör vi. De tre vanligaste greppen i forehand är eastern, semivästern eller fullvästern. Det greppet som vi oftast brukar lära ut till nybörjare här är semivästern. Eastern, semivästern och western. Första steget i forehanden är förberedelser. Tillbaka tidigt med racketet. Och häng med andra armen så den ligger parallellt med baslinjen så att ni får en bra rotation. Efter förberedelserna så kommer tillslaget. Då är det viktigt att ni kommer under bollen med racketet och träffar precis framför kroppen. Sista steget är avslutningen. Efter ni har träffat bollen, fortsätt upp med racketet och var noggranna så att armbågen kommer upp i avslutningen. Så får ni en naturlig topspin och bra höjd över nät. Nu är vi redo att slå några forehands. Tänk på att försöka ta ett steg framåt så att ni får med er kroppsvikten in i banan och en bra rotation. Så sammanfattningsvis, tre grejer att tänka på. Tidiga förberedelser, träffa framför kroppen och kom upp med racket i avslutet. Tack för idag, vi ses i hallen.